Guess who's back med en ny vlogg. Jag har alltså glömt bort mina vloggar. För det första, varför jag ställde mig i den här positionen, så jag måste böja mig. Det måste jag göra om. Jag har inte vloggat sedan min födelsedag, vilket var 2 månader sedan, när jag fyllde 25. Och det är väl mest för att jag inte har riktigt haft lust eller tid. Jag har inte, det känns inte som att jag gör någonting som man kan vlogga. För att jag jobbar ju måndag till fredag hela dag, så då kan jag liksom inte filma någonting på kontoret. Jag typ försöker göra TikToks när jag är lite så här en dag i mitt liv på kontoret, för att jag obviously inte, då kan jag voiceover så jag inte behöver prata liksom som jag gör nu, för det hade varit askonstigt om jag skulle sitta med mina kollegor och bara hej. Och sen ska jag inte visa någonting nästan, eftersom att allting är produkter som inte har kommit ut. Anyway, det var inte det jag skulle handla om. Men jag bestämde mig i alla fall för att starta igång en ny vlogg, för att jag inte vill ta död på det här helt. Jag tycker fortfarande det är kul att göra såna här längre videor där jag sitter ner och pratar och också bara prata svenska, för att det är mysigare. Och jag vet att jag kommer vilja vlogga när vi är i USA. Vi ska ju på en roadtrip som jag pratat om tidigare. Då kommer jag vlogga för att ha dem som innan. Så då känns det rimligt att jag vloggar lite innan jag åker, för det är om 2 månader. Så jag tänkte göra en vlogg den här helgen. Jag har ingenting riktigt planerat. Jag ska vara hundvakt till en hund som ni har sett förut, som heter Oslo. Vi ska ha honom i 10 dagar, vilket är jättelänge. Och det är världens sämsta timing, för att jag har vetat att jag ska vara hundvakt superlänge. Och sen för typ några veckor sedan så sa de att vi ska ha en liksom temavecka på kontoret, och att man måste vara på kontoret varje dag hela tiden. Och jag hade liksom planerat att kunna jobba hemifrån några dagar, så att det var lite dumt. Men det löste sig. Paul har fixat sitt schema så att han kan vara hemma på dagarna, så att jag kommer på kontoret. Och sen så är jag hemma på kvällen. Så det löser sig, men det är ju inget vloggmaterial. Bara, jag ska vara hundvakt. Men jag tänker att jag kan hitta på lite roliga saker att filma också. Imorgon så tänkte jag ha en liten drink här med, eller eftersom att jag är hundvakt så kan inte jag riktigt gå ut så mycket. Och jag vill träffa några kompisar, så att Klara, Frida, Olivia, Freja och kanske någon mer kommer hit. Så ett svenskt gäng, så ska vi dricka lite vin eller något. Så det var det. Jag har precis varit på en liten hot girl walk på lunchen, för att det har äntligen blivit sol och vår i Paris. Det är ju nu början av mars, så det kanske är rimligt att det inte har blivit vår tidigare. Men det har i alla fall regnat konstant i typ 3 veckor, så att jag är väldigt, väldigt glad för solen och hoppas att den är här för att stanna. Förra veckan var det Fashion Week. Jag hatar Fashion Week. Det är så jävla irriterande, för att det är på riktigt Fashion Week typ varannan dag, känns det som här, eller varannan vecka. Och det gör bara att allting är fullt. Man kan inte gå och äta på restaurang, man kan inte gå till en trevlig vinbar. Det är folk överallt. Man måste känna att man gör massa roliga grejer hela tiden och går på massa roliga event hela tiden. Fast jag jobbar heltid, som jag blir bjuden på typ ett showroom, så kan jag ändå aldrig gå. Så att det är bara, jag tycker inte om Fashion Week. Jag har tröttnat, om man ska vara sån pessimist. Men nu är den över, så det är skönt. Jag tror inte nästa är förrän i juni. Så nu kan man andas ut. Nu har jag bara babblat på i 5 minuter redan, så att den här vloggen kan typ vara klar snart. Men jag tänkte bara säga att jag har saknat att vlogga. Så idag blir det en liten vlogg, eller den här helgen, eller jag vet inte hur länge den fortsätter. Nu ska jag jobba hemifrån idag, som ni kanske har förstått. Därav mina outfit som inte har ändrats från mjukisbyxor, men jag har precis ätit lunch. Så nu ska jag återgå till att jobba i några timmar, och sen är det helg. Och Paul ska laga middag till oss, så det ska bli jättetrevligt. Okej, nu står ni på min mixer. Jag tänkte göra en kopp kaffe här nu. Vad skulle jag säga? Jo, det är roliga grejer att berätta. Jag har skitroliga grejer att berätta. Vi har precis, nu kommer ni tycka att vi är sjuka i huvudet. Är den här skärmen lite lökig? Men vi ska ju till USA i 2 veckor nu. Och vår grej är att när vi har bokat en resa och ska på en resa, så känner vi att man ser fram emot det så himla länge. Och sen så när den väl, när man är på resan eller precis kommer hem från resan, så blir man ju typ deprimerad för att man inte har någonting att se fram emot. Så därför har vi gjort det till en rutin att när vi har en stor eller mindre resa, så bokar vi alltid en till resa, så att vi har något att se fram emot när vi kommer tillbaka. Det låter sjukt, och det låter som att vi har pengar i överflöd. Det har vi verkligen inte. Vi sparar pengar, det är ett tips förresten. Jag tror jag sagt det, men vi sparar pengar varje månad i ett gemensamt sparkonto för resor. Så jag lägger in 1 500 i månaden, och Paul lägger in 2 000, för att han tjänar mer än mig, så att det ska bli mer jämnt. Vilket gör att vi har en liten budget, så att vi kan boka flygbiljetter till en resa
lite spontant liksom. I alla fall. Så det vi har gjort nu är att vi har bokat en resa till Japan i slutet av oktober. Och då tänker ni, var inte ni i Japan typ nyss? Jo, det stämmer. Men det var så jävla trevligt där och vi älskade det så mycket och kände att de två veckorna vi var där inte var tillräckligt. Så vi har nu bokat 2 veckor till. För det kommer ändå, vi åkte i september så det kommer ändå ha gått ett år emellan. Så att man försöker få det att låta rimligt. Vi kände att det är nu som vi måste åka, vi måste ta tag i det här. Vi sa när vi var där att vi skulle komma tillbaka, så nu bokar vi bara det här. Så att det är gjort. Så att jag är skittaggad, vi ska åka till... Vi flyger till Osaka och Kyoto, eller liksom det ligger jättenära. Och så kommer vi vara där några dagar och sen så ska jag, det har vi dock inte bokat än, men vi ska flyga från Osaka till Okinawa som är en ö. Gud, jag gör verkligen inte mitt kaffe. Okinawa är en ö som ligger typ 3 timmar med flyg från Japan. Eller alltså det är en japansk ö, så det är fortfarande Japan, men den ligger 3 timmar ifrån stora ön som är Japan. Jag tänkte säga fastlandet, men det är ju inte. Anyway, så vi ska åka dit i planen i typ 3-4 nätter för att där, eftersom att det är ändå 3 timmar med flyg från Japans, från liksom Tokyo, så är det är samma klimat som typ Hawaii, Filippinerna och sånt. Så att det ska bli skitkul. För då tänker jag att det ändå kommer vara november, vädret kommer suga, så då kommer vi vilja få lite sol på näsan. Så vi ska köra 3-4 dagar där och sen så åker vi till Tokyo och är i Tokyo i typ en vecka. Så det var min lilla roliga update. Mannen, myten. Vilken lyx. Fun fact, det här är en champagne som jag fick antingen i studentpresent eller 18-årspresent. Jag fyllde 18 typ ett halvår innan studenten, så att oavsett så var det minst 7 år sedan. Och den var jättegod. Jag har tagit med den. Den har legat i Stockholm i 5 år. Och sen så tog jag med den till Paris i min resväska, så bara det. Och sen så har den stått i 2 år till och gosat in sig. Men den var faktiskt okej. Jag trodde att den skulle vara jätteäcklig, men... Då vet ni. Jag vet att obviously vin och champagne och sånt håller länge, men inte om den är liksom stored på fel sätt, vilket den här verkligen har varit. Men det var god ändå. God morgon! Nu har jag gjort mig i ordning. De här glasögonen är från Corlin Swimwear Eyewear, by the way. De är så snygga, jag älskar dem. Jag har på mig också en kjol från Koss och min skinnjacka. Jag tar med Oslo, vi ska möta upp Emily och Romy på en kaffe vid kanalen. Perfekt att det regnar. Jag har liksom solglasögon och tänkte vara lite så vårfin. Eller ja, inte efter våren kanske. Perfekt som promiss. Ça faudra qu'on nous l'explique. Pourquoi la voiture reste jusqu'au bout? Et à quelques tours de l'arrivée, vous notez ce Grand Prix. Ok, nu har jag bara kollat på Formula 1 racet som inte är klart än, så jag pausar. Så nu kommer inte jag ha live längre med det. Jag har gjort mig i ordning. Tjejerna kommer hit snart. Det blir ett gäng svenskar och också Ann som är en fransk tjejkompis. Så vi lär ju prata franska hela kvällen, men det gör ju ingenting. Eller jag tror alla kan franska. Ja, blanda franska och engelska antar jag. Den här toppen tänkte jag i alla fall visa. Den är från Koss och den är så fin. Jag älskar den. Den är lite liksom inte helt perfekt fit. För att jag har väldigt små boobs, tyvärr. Men den är fortfarande snygg. Och så har jag bara ett par byxor från Magasin du Nord. Och det är kvällens outfit. Jag tänker nog inte gå ut sen. Jag vet inte om de andra ska göra det. Men jag tänkte i alla fall göra mig lite fin liksom hemma. Så det får bli det här. Okej, gud. Oj, vilket trollhår. Interesting turn of events. Igår, jag glömde filma igår. Så dumt av mig. Men det var jättetrevligt i alla fall. Vi drack massa vin och åt lite ost och sånt hemma. Så det var trevligt. Om ni undrar varför det står ett par riksfula skor här bakom. Så är det ett par skor som levererades hem till oss för typ några månader sedan. Till liksom med Pauls namn.
Fast han har inte köpt de här för de är fruktansvärda. Men vi vet inte vem de är till, för det är liksom till den här adressen i hans namn. Eller i hans pappas namn, men det är inte hans pappa som har beställt dem heller. Så någonting har blivit fel någonstans, men vi vet inte vem vi ska kontakta. Så att vi ska sälja dem här på Vinted. Anyway, på tal om att sälja grejer och köpa grejer, så har jag precis köpt en Chanel-väska på Tradera. Från en tjej som heter Alicia, som ni kanske, några av er följer på Instagram. Men hon har i alla fall haft en jättefin orange Chanel, men gud. Hon har i alla fall haft en jättefin orange Chanel-väska i typ 3-4 år. Och jag har, sen jag såg den på hennes Instagram, har jag velat ha den. Men den är jätteovanlig. Och sen har Freja lyckats hitta den på Vestiaire eller något sånt där. Så Freja har köpt den. Så att jag kommer matcha Freja. Men jag har velat ha den här väskan så länge, så att jag bryr mig faktiskt inte om att vi kommer ha samma. Men hon i alla fall har bestämt sig för att sälja sin väska. Alltså den här tjejen på Instagram som var där jag såg den för första gången. Så att jag har faktiskt lyckats köpa hennes väska. Och jag är så glad. Dock, den blev på, den var på liksom auktion, så den gick upp ganska mycket. Jag tror jag betalade 14 500 för den. Så det är ju massa pengar. För att han inte har sett den i verkligheten. Jag vet att den har lite, alltså den är inte i jättebra condition. Den är lite trött. Men Chanel-väskor går ju för typ 50 000. Så att jag tycker ändå det är ett bra pris. Och den här är väldigt unik. Så bilden kommer här. Och eftersom att hon är i Sverige och jag är i Paris, så har jag bett min kompis Ella hämta upp den. Så Ella ska ta tag i den och ha den hos sig och vakta den med sitt liv. Tills jag kommer till Stockholm i april och kan hämta upp den. Jag är så glad, jag är så taggad. Och som tur var kunde jag, hade liksom lagt undan lite pengar som jag kunde använda för att köpa den. Men nu håller jag på och typ går igenom alla mina grejer, för jag måste sälja saker. För att jag, alltså jag har inte liksom 14 000 att spendera på en väska. Bara sådär. Så jag försöker hitta lite grejer som jag ska sälja. Så att jag bland annat, jag köpte ett par Chanel-glasögon. För att jag hade tappat bort mina Chanel-glasögon. Så jag köpte ett par likadana. Men de var typ inte likadana, de var lite för korta. Så jag bestämde mig för att sälja dem, för jag behöver inte dem. Så det är i alla fall. Så nu håller jag på och försöker sälja massa grejer så att jag kan må lite bättre av att jag spenderade 15 000 på en väska. Men i alla fall, jag är glad. Jättekul. Idag blir det chèvre chaud med en liten sallad och ett glas vin som blev över från igår. Dröm. Paul är på väg med sin mat. Det här är tydligen ett nyöppnat svenskt café, så vi tänkte ta en liten kaffe. Hej gänget. Vet ni vad jag gör nu? Nu är jag på PNI. En annan PNI än den jag jobbade på förut. För jag har börjat extra jobba här, för jag har behövt mer pengar. Så pinsamt. Men köper man en Chanel-väska spontant, då behöver man mer pengar. Så jag jobbar 2 kvällar i veckan nu. I 2 månader, så får vi se hur mycket jag orkar. För det är lite jobbigt att jobba 9 till 18 på kontoret och sen hela kvällen. Så jag jobbade idag, så gick jag direkt från jobbet till hit. Nej, just nu är det ingen här, så. Okej, nu är jag på väg till jobbet. Det blev helt plötsligt vår från en sekund till en annan, så att jag har tagit en jacka. Jag håller på att dö värme. Allez, santé. Ça va rigoler. Nu har vi satt oss på en terrass, för det är så soligt ute, och tagit ett glas rosé. Det är ändå snart fredag. God morgon, idag är det lördag och jag är på väg till ett cyklingspass på Dynamo. Så, jag tror jag kommer att avsluta den här vloggen alldeles strax. Men kolla min lilla gulliga väska från Longchamp. Jag fick den på ett Longchamp-event. Så jävla söt. Jag går runt med den med mina nycklar och mobil. Det är strålande sol idag, vilket är underbart. Oh my god, man kan ju inte filma där inne obviously. Men alltså jag är så död nu, helt röd i ansiktet. Nu ska jag i alla fall hem, ta en dusch och sen ska jag träffa en svensk tjej på en fika. Men jag har aldrig träffat henne förut, så jag kommer inte filma det. Så jag tänker att vi avslutar vloggen alldeles strax. Så, nu är jag upp med ordning och ska gå och ta en kaffe. Paul sitter här och lyssnar på mig när jag pratar svenska.
Jag har på mig ett par Levi's jeans som jag köpte i Tokyo. Tillsammans med ett par nya balleriner från Cezanne. Som är i leopardmönster. De är superbekväma och har en liten klack. Och leopard är ju sådär supertrendig. Jag känner mig lite för trendig nu. Eller lite liksom att jag försöker följa allt, alla trender till topp till tå. För att rött har ju varit så trendigt och leopard. Så jag vet inte om det här är lite try hard. Det var inte meningen. Det var bara den här jackan tyckte jag passade bäst med den här toppen. Men vi får se. Den här kommer ifrån H&M faktiskt. Köpte den. Den är jätte, alltså för ett superbra pris. Typ 30 euro kanske. 300 spänn. Superbra kvalitet. Rekommenderar verkligen den här. Dock får man vara lite försiktig om man är blek som jag och har rosa underton. För den ser lite... Jag ser lite rosa ut tycker jag. Den är kanske finare när man är lite brun. Men det är det här vi har att jobba med just nu. Och sen så har jag min lilla Louis Vuitton. Och de här solglasögonen som jag visade tidigare från Coraline Eyewear. De är verkligen så fina. Men med det så tänkte jag avsluta den här vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. I så fall får ni jättegärna ge den en tumme upp. Och så hörs vi i nästa. Puss!